tidigare spelat versionen som är till Xbox One. Och den versionen tyckte jag var bra. Det är ju låg FPS och så, men jag tycker ändå att spelet i sig är överraskande av all kritik som det hade fått. Men vi kan kolla lite vad det finns för inställningar först. Jag kommer spela spelet med handkontroll för att det passar helt enkelt det här spelet. Och här har vi de grafiska inställningarna. Av någon anledning så ställer den jämnt ner sig när man har gått in här. Den här supersamplingen kommer jag nog av nu när vi spelar in. V-Sync ska vi inte heller på. Och här är de avancerade inställningarna och det är High som är högsta på alla inställningar vad jag har sett. Så att i det här läget så är det helt enkelt att ja, högsta inställning förutom supersampling som är ofta. På grund av att vi ska också spela in videon då vill man att det ska flytta på rätt bra. Så att vi går tillbaka och testar kör från början. Se på Soldier får vi se. Känns lite suddig på videon faktiskt. Det är betydligt skarpare. Mer högupplöst. Samtidigt sitter man ju mycket närmare skärmen nu än vad man gör mot en TV då. Om man sitter framför en datorskärm. Vi går igenom Tortorion här. Ja. Det är mycket sån här quick time event. Så
som det kallas. Men det är ganska snyggt att man får till flera såna här kombos. Eller avslut som det kallas. Och som ni förstår, när det lyser blått så ska man ju slå på blåa knappen. Sen kan man låsa upp andra avslut. Så man kan döda folk lite brutalt med sig. När det blir såna här avsluts-slow-motion, vad man ska kalla det. Crytek kallar det säkert någonting. Och spelet kör på ett Nvidia 980 GTX. Och just nu är det oklockat, så att verkar få för vad Crytek-spel så verkar det ju flyta på bra om man jämför med hur deras optimering annars brukar vara, vilket brukar vara ganska värdelöst. Det blev lite bättre till Crysis 3, men fortfarande inte tillfredsställande tycker jag. Och råkar man trycka på fel knapp när det kommer upp blå färg och råkar trycka gul, då får man bara straffavdrag på poängen man samlar ihop när man dödar någon. Det ser ju faktiskt väldigt bra ut nu. Men samtidigt känns det, om man tänker efter, att nu flyter ju spelet på väldigt bra här, men på Xbox One, den kostar ju ändå, nu kan man säga utan Kinect, 3,8 ungefär. Beroende på lite vad man köper för band eller så. Så det är rätt imponerande att det kan driva det här spelet ändå tycker jag. Trots som det är 25-30. Det här grafikkortet som vi köper nu, det kostar ju ändå mellan 5-6 tusen vad man köper i för utförande. Då, så att, ja. Visst, man får ju bättre grafik och högre FPS eller frame rate som man säger då. Men det är något man själv förväger som spelar om man tycker det är värt det. Det ser ju väldigt bra ut, gör det faktiskt. Det här är en scen som är väldigt krävande för Xbox One. Här märker man av att man har väldigt låg FPS när man kör den här scenen. Man ska försvara med en liten, stor, vet vad de kallas, ballista eller vad det heter. Man vill inte bli träffad av det i alla fall. Men det flyter ju på bra nu, så att det skulle ju vara konstigt om det inte gjorde det. Då hade man ju tyckt att spelet måste optimeras, men det verkar ju, som jag sa innan, för vara Crytek så verkar det vara optimerat i alla fall. Nu får vi ännu ett litet FPS-avdrag eftersom jag spelar in videon också, så att det tar ju lite datorkraft, den processen. Förutom ett 980 så är det 8 GB RAM intern minne, så det är inte jättehögt. Sen är en processor, en i5-3570K som är klockad till 4,5 GHz. Men jag tycker inte att processorn är en flaskhalsar riktigt, så att ser inte riktigt behovet av att uppgradera ännu.
just effekterna för eld och explosioner är väldigt snyggt i Rise, tycker jag. Det här är ju en extremt krävande scen på Xbox One. Här tror jag säkert man är nere på 19-20 fps i alla fall. Nu är det ju dock ikonerna för Xbox One-kontrollen om jag kör på gamla. Sådär. He's here. Help me. I command you. My emperor, the palace defenses have been breached. I'm not worried about the barbarians. I'm worried about him. We need to get you somewhere secure. Secure? Nowhere secure for this demon. We need to get you to a safe place. Your chambers? My chambers? No. No. The vault. This way. Come on. Why is that door closed? There's someone in there. I think perhaps you should open it. Sen kan man välja med de här styrspakarna om man ska få extra liv om man gör sån här. Det blir såna slakta ner eller finish mode eller vad det kallar. Något som skulle vara kul ifall Microsoft kunde göra det var att släppa Halo, den här samlingsboxen. PS också. Så vi kan få det. Man får ju ett annat flyt när det är sådana FPS, men ja, det funkar på Xbox One också tycker jag. Nu kanske spelet ser väldigt lätt ut, men jag tyckte första gången så var det lite svårare faktiskt att lära sig hur man skulle tajma in. Jag måste försöka trycka A, X och Y och sådär. Innan blir det här quick time-grejen då. Brinner.
Det enda som jag märkte skillnad nu, det var när det lyser rött på gubben när han ska anfalla mig. Den ikonen är tydligare på Xbox One. Nu ska vi klara första uppdraget, om jag minns rätt. Damocles is risen from the dead. I swear it. Damocles? Damocles is a myth. Only men kill men, my emperor. The gods may guide us. They never interfere with the affairs of mortals. Oh? And what great oracle told you this, general? My father. We will be safe here, then. I do believe we will be safe. Well, I pray to the gods that we will be. Safe. Oh, we will be safe here, Emperor. As safe as we can be. Safe. Yes, safe, thank God. But you... What family... What's your name, soldier? Marius. But my name is of no import. My story, however, is... My father taught me that we are fated by the gods. But that we alone choose our path. You were fated to be an emperor, and I, a soldier. My father's sense of honor drove him to follow a path that served the people. But what drove us to take the paths we did? What made us the men that we are today? My story begins some 10 years past. Father. Marius? It's good to see you again. Well, how do I look? Every inch the Roman soldier. You look fine, my son. Welcome home. Welcome home. Do you know where you're to be posted? Alexandria. Ah, Alexandria. That's a quiet province. Your mother will be pleased. I didn't join the army to bask in the sun, Father. I want to fight, like you did for the Empire. All in good time, my son. All in good time. Remember, not all your enemies will be found on the battlefield. Father? Marius! Let me look at you. So handsome. Mother, please. Your sister is eager to see you. You will see her soon enough, my love. For now, I wish to speak with our son alone. Fine. I shall go and find your sister. Is there something troubling you, Father? We will talk in good time. For now, let's see what you've learned. Ready, den här delen av spelet känns ganska dumt att gå igenom, men det jag tänkte i alla fall som mina första intryck av PC-versionen av Rise är att jag är faktiskt imponerad av vad Crytek har gjort med PC-versionen. Det ser bättre ut, det flyter på väldigt bra. Visst, jag testar på en kraftfull dator, men mot hur Cryteks tidiga historia sett ut när det gäller PC-versioner av spelen så har de ju oftast varit väldigt krävande och enligt min mening kanske inte så väl optimerade mot vad man får ut. Men här tycker jag man ändå har visat att man har optimerat det bättre i alla fall. Det flyter på mycket bättre.
Dock kan jag inte testa med super samplingen på, just om det är säkert den som kommer dra ner, men jag personligen tycker jag oftast inte att det behövs, för att jag tycker att det ser tillräckligt bra ut ändå. Och då har jag hellre att jag har högre och jämnare FPS egentligen. Enligt min mening då. Sen gameplaymässigt, eftersom jag spelat Xbox One, så är det ju samma spel egentligen. Det är ingen skillnad. Jag ser inga heller större skillnad att det skulle vara fler antal gubbar och sånt där AI på skärmen eller så. Det är mer att det är skarpare och lite mer effekter, skulle jag gissa på. Så att det här var Rise, PC-versionen. Den går att köpa på CA CD Keys för, jag tror jag köpte den för ungefär 240 kronor där, så att det är för det priset tycker jag det är rekommenderat. Tycker jag i alla fall ja. Så att, men sen är det upp till var och en vad man tycker själv. Så att, men då har vi fått en liten inblick hur Rise ser ut på PC. Och framförallt det viktigaste kanske hur spelet kör. Så att ja, då har vi lite riktlinjer i alla fall. Så jag hoppas det var till nytta för någon i alla fall. Tack.